Snyggt där Figgen. Ah, synd där Figgen. Synd där. Det är viktigt att ge honom mycket beröm så att han inte blir ledsen. Hej och välkomna ska ni vara till ett sprillans nytt avsnitt här på min kanal. Hej Figgen. Hej Chris Vibbit. Hela vägen ifrån Örebro har du kommit hit för att träffa. Där hade varit sjuk ändå om du bara dök upp bakom mig här med en egen sån mick på ditt lilla bröst och bara hej Vibbit. Att du var hemma här och så spelade vi golf tillsammans på samma keyboard. Hur fan vad du hade fått stryk då alltså. Ja, alltså inte i RL då utan på spelet om man säger så. Ja. Du, jag har en viktig fråga här idag. Vadå? Vad hade du valt? Få åka till månen i en rymdraket och tillbaks igen? Eller 1 miljon kronor? Jag hade tagit 1 miljon. Va? Ja, av den enkla anledningen att jag är för feg. Tänk om det händer något skit. Ja, men ponera nu att det inte händer ett skit. Du... Okej, okay, 100% garanti att det inte händer skit. Nej, 100% garanti att du överlever tillbaks till jorden. Ja, då definitivt månen. Månen. Gott om folk om vad hade ni valt? Skriv en liten kommentar och skriv gärna varför också. Men nu är det dags för något helt orelaterat till månen. Vi ska spela golf faktiskt. Ja. Och det är helt orelaterat till både månen och 1 miljon kronor. Så jag vet inte, men skitsamma. Okej, är du redo att få smisk? Ja! Hej då! Smisk, smisk, smisk! Där åkte jag ut. Ja. Ute. Inte bra. Ja, det är jag faktiskt. Oj. Här är ett hemligt hål. Ett hemligt hål. Hur kommer man in i den då? Ja, du får hoppa. Du kan hoppa. Oh! Nu leder Figgen. Nu ringer klockorna. Ja. Figgens YouTube-kanal har dött. Den har varit död sedan 2005. Ja, det är sant. Min med. Det var innan jag ens började. Exakt. Okej. Okay. Tack. Tacoståndet ju! Jag gillar det va? Känner du inte igen det? Det var ju med på en annan video. Ja, det kanske det var. Åh nej. Vi spelar ju nämligen, vad heter han nu då? KG Bay 59. Mix, den här heter Mix. Så alla de här banorna är mixade ifrån alla hans banor som han har gjort. Så känner ni igen det på banan så är det förmodligen för att vi har kört den på Figwip då, kanske. Ja. Är det där hål? Jag vet inte. Det är det kanske, jag vet inte. Det är väldigt oklart. Jo, det är det bara mig. Det är det. Men det är det ju alla de där smågrejerna också ju. Det där blev hårt. Hur blev det där hårt? Varför ser jag inte ett skit? Birdie. Man, jag ser ju inte vad jag slår! Skulle gått till Specsavers. Det är du börjat med läsglasögonen? Det är snart 40. Inte det här. Nej! Åh, man. Psykologisk krigsföring. Hur går det? Ja, men vad fan är det här för fel på den här banan då? Jag har haft glasögon i 10 år, 20 år. Oj, är det så gammal? 16 år kanske. Jag har haft glasögon länge i alla fall. Trams? Ja, jag tramsar ut där också faktiskt. Men jag använder det inte lika ofta som jag borde göra. Nej. Tyvärr. Jag började med glasögon när jag var 3. Och sen sa optiken, nu behöver man inte ha glasögon längre. Sen vid 12 igen så behövde jag glasögon. Du behövde säkert det när du var 3 också, vet du. Nej. Det var olika synfel. Ah, aha. Hade du sådana glasögon då som liksom satt i ett snöre runt så att du inte skulle tappa dem? Nej. Jag grävde ner mina glasögon i sanden. Det låter faktiskt som något som du skulle göra. Pillevippen. Jag har ju faktiskt sett det när du var liten. Ja. Vi var ju kompisar när vi var 3. Det var vi. Nej, det var vi faktiskt inte. Vad sjukt det hade varit. Tänk om det hade varit så. Alltså inte att vi var kompisar, men... 10 på Mallorca liksom. Jag undrar vad han gör idag. Ja. Han heter Chris Vippit. Ja, men typ så. Tänk vad sjukt det hade varit. Träffade på en i en pool där. Ja, då blir vi polare. Åh, jävlar, du skröt för mig om dina Ray-Ban-briller, vet du. Ray-Ban ens uppfunnet då. Ja, det är ju pilotbriller från den första världskriget, eller? Okej, kanske inte första världskriget, men... Mannen! Åh, vad jag är snäll mot dig. Jag vet inte om du förtjänar det där, faktiskt. Tack, bockar och bugar för den. Ja, varsågod. Tack så bra. Åh, det här blir kanon. Kanonkul, menar du? Ja. Sluta det, menar du? Vad är det med
Jaha, finns det någon bra ställe att sikta på? Det är där man undrar. Bam! Boom! Weehoo! Det var en massa hårda på sidan. Jävlar, vilket fint slag du gjorde, Siggen. Ibland tänker jag. Fint skott, vet du. Kolla nu, hål i ett för whippet. Ja, det blir hål i två då. Men, ja. Ja, det är bra att du kan räkna. Hål i två för birdie. Vad var ditt favoritämne i skolan? Vad sa du? Vad var ditt favoritämne i skolan? Ja, foodbank. Vad är vad snackar du om? Amerikansk grej. Vad är det då? Ja, de delar ut mat till folk som inte kan köpa mat. Jag tror vi har det i Sverige också faktiskt. Jag tror jag är på fel bana. Nej, ja. Eller vänta va? Oh, vad snygg jag är. Fan. Jag är figgen. Jag byxer på. Varför gjorde jag så här nu? Vart ska jag ens, figgen? Jag vet inte, Chris Whippet. Jag kan inte hålla dig i handen hela livet. Ser du vart jag är? Nej, vänta. Jag ska bara sätta den här. Så. För jag vet inte vart jag ska. Ja, du är ute och kampar, du. Med din piratpappa och anime mamma. Vart ska jag då? Ja, där kan jag åka. Det kan du åka. Jävla mixade hår jag kör. Men va? Oh, ja, det här är inte skadeglädje, jag lovar. Fan, vad är det här om då? Jag har ingen aning vart du är. Ja! Nej. Va? Nej, jag får börja om hålet helt enkelt. Det här, ja, var ju bara dumt. Fy fan vad dumt det här var. Nu ligger vi lika. Ah! Smar rakt fram nu. Ramlar ut. Fy fan för dig, figgen. Jag sa ju rakt fram. Varför är det mitt fel? Att jag du är dålig. Inte än. Det är inte mitt fel. Ah! Betalar din skatt, håll käft. Det gör jag. Ja, knyter näven i fickan. Ja. Betalar och knyter. Kan du knyta din egna skor? Ja, det kan jag faktiskt. Men jag kör med sådana cardboardband. Jag tänkte så här, du har inte den auran. Bra. Fan, vilken dålig bana. Nej, vet du fan. Jo, men jag träffade ju hålet så jävla tidigt här, men... Gråt ner. Men skjut då. Snyggt. Var ska vi ens? Ja, rakt fram. Eller hålet närmast. Ja, jag ser ett hål där, vet du. Man kan bara ta lite långsamt och träffa det då. Ta lite långsamt. Bam! Ja. Kom jag inte ut nu så gnäller jag ännu mer. Skulle det vara ett hot? Det låter mer som ett luft. Ja, det var ett luft faktiskt. Ah! Åh, figgen, du är ju fantastisk ibland. Ja, den är sjuk ändå. Den är helt sjuk. Ofta du satte den på 4. Ja, fast jag missade ett skott därifrån där du är. Åh! Ja, du! Eva Eagle! Så låter den dörren. Skadeskjuten han kanske. Det är jättehårt. Hoppa! Oppa Gangnam Style. Oppa Gangnam Style. Ja. 2017. 2012. Jag menar allvar nu. Ja. Det kom för 11 år sedan. Det är ju helt sjukt. Skall inte ljuga. Skall, I'm not gonna lie, it is insane. Det var lite mycket vatten under broarna sen dess. Ja, det här verkar vara kul. Ja, men det här känns lagom random tycker jag. Har du hittat något hål då? Ja, världens största. Men hur spacear man då? Där! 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 Igerd! Va? Va? Jag fick hålet. Ja, jag fick par. Jag missade hopp. Illa. Ja. Jag mår illa. Du är en gorilla. Fan, nu mår jag illa. Okej. Jut! Aha. Jag har stötsat till i dig faktiskt.
Ska det här är rätt hål, alltså? Jag vet inte, Chris Vippit. Jag vet inte. Jag kan inte hålla det i handen. Jag tror att det här är det faktiskt. Du håller väl aldrig med i handen? Sluta snacka skit. I test jag ber om. Shit! Woohoo! Oh my god, det är så snyggt gjort, va? Tre stråkningar. Ja, albatross, mäktiga vingar. Du då? Åh nej, vilken tråkig krok där. Ja. En redig kapten Haddock-krok. Kapten Trok. Vänta, kan du fortfarande hoppa? Ja, jag var tvungen att testa. Den är sjuk. Har jag alltid kunnat hoppa? Vet inte. Hoppa, då fick en. Snyggt där, en gång till. Ja, okej. En gång till. Nu. Det behövs inte mer. Jo då, nu. Nej. Du måste få momentum så du hoppar i rätt läge, vet du. Hoppa över hållet. Käften. Jag är en liten loppa. Nu leder ju du. Och jag älskar att hoppa ner i din lilla soppa. Jag är en loppa. Och jag hoppar lite ner i soppan. Eagle! Och det är ett. Hoppa, fick jag. Det är löst. Nej. Ja, fick du börja om? Ja, jag har kört det. Åh, snyggt! Enkel så här. Vi skickar dig på kurs som heter Håll käften. Håll käften, kursen AB. Nej, men vad tråkigt. Nej, men vad tråkigt. Alltså, jag som var på så gott humör. Där, bra! Bra, bra! En applåd. Applåd för figgen. Ja. Förlåt. Polski klippte! Så, birdie. 3, 2, 1. Wee! Och du har ju sån äcklig tur! Birdie nam-nam, birdie nam-nam. Smutsig lite pojke, du. Ja. Och här är det folk. Ja. Det är din mamma. Och din pappa pirat. Din syster. Du har väl ingen syster? Nej, inte vad jag vet. Precis. Nu ska vi se här. Vart är hålet? Det är oklart. Ja, det är på den sidan där. Kan du sluta rulla då, din gamle boll? Gamle balkong. Koko. Ja. Nu ska jag visa dig en jävligt cool sak jag fick igen. Kolla nu, är du redo? Är du redo? Jag försöker hoppa över. Är du redo? Ja. Vad sa du? Berätta mer om din barndom. Whippet, du var min barndom. Nej. Det var det faktiskt inte. Nej, det var inte. Konceptet Chris Albatross! Whippet var inte... Woo! Konceptet Chris Whippet var inte uppfunnet när jag var barn. Nej, bara Chris. Mm-hmm. Snyggt där. Oj! Vad är det för liten jädra Pokémon där då? Vi måste ju ge Figgen lite beröm här nu så att han inte blir ledsen. Alltså, så är vi. Snyggt där, Figgen. Ah, synd där, Figgen. Synd där. Det är viktigt att ge han mycket beröm så att han inte blir ledsen. Det är så jävla triggad. Alltså, bra där! 10 slag! Kom igen. Oh, det var en sån speed boost där. Ja. Jag missade den. Nej, nah, vad... Det var synd. Trodde att jag skulle göra någonting mot dig där, men jag tänkte jag inte göra så här. Poop! Jag satte den på birdie. För det är så jag arbetar. Birdie nam nam, birdie, birdie nam nam, birdie nam nam, birdie, birdie. Vilken miss du. Vad tråkigt. Synd. Gott folk, by the way! Jag har ju en Discord nu. Finns en länk i beskrivningen. Kan man ju glida in om man känner för det. Och en vacker dag så kommer jag och Figge köra lite golfigt med massvis med folk. Och då kan det vara bra ifall ni är på Discorden där. Så man kan hojta ut det till att nu kör vi golf. Sen är ju min Discord, så den är ju, man måste ju ha ett telefonnummer för att kunna vara med där så att man inte kan trolla och sånt. Ja, det är bra. Har du det på din Discord? Jag vet inte.
Ja, man måste liksom verifiera sig med sitt telefonnummer, så att om man blir blockad en gång så blir man aldrig tillbakatagen. Det blir ingen tillbakakaka. Det är ett bra system, så att säga. Jo. Bra system. Vad gör du nu då? Jag gjorde fel tydligen. Varför? Fan. Ta dig. Nu får jag... Vänta, va? Räddade jag dig på den jävla miskoset? Aha, där är hålet. Ah, vadå där är hålet? Hur ser du ens det? Nej, man skulle ditåt. Okej, fuck. Var hamnade du någonstans? Hur ser du hålet? Ja, där är hålet. Hur kom du dit? Hur kom du dit? Jaha, okej, du sköt ut mig. Det var där så. Oh. Segaste reaktionen i EU. Fan! Man säger inte så längre, va? Segaste... Nej, det var bara de gamla WoW-tiderna som man sa så. Nej! Best mage EU. Ja, det där var ju bara oflytt. Hamnade jag på exakt samma ställe. Och så hamnade jag lite för långt där, ja. Mm, kul. Nej, det var perfekt. Kul. Kul jul. Bam! Nej, men jag tänker att jag stråkar ut här. Holy shit, det gör typ jag med. Fan, vad illa. Kom igen då! Tack. 12 strokes. Oh my god! Där hoppar du lite. Ja, jag försökte hoppa här. Det är lite svipigt där. Ja. Det är så söt. Bam! 12 strokes! Ja, jag tänkte här tar jag igen två slag. Men det inte ett skit faktiskt. Nej, nej. Jag ber inte som ursäkt för det. Varför skulle du göra det? Nej, jag vet inte. Det här känner jag igen. Förlåt för att jag vann. Ja, det var inte mer. Det var inte mer. Nej, det skulle jag aldrig säga. Men det där är ju bara banantur du har. Nej. Skicklighet. Ge old go. Wee-hoo! Nej. Jag för att den här banan har vi ju kört. Ja, det har vi säkert. Jag kommer ihåg ge old coop. Ditt gamla coop. Åh nej. Vilken fågel är bäst på att samarbeta? Det är hönan. Alltid coop. Far. Hej där guldig. Nu kommer jag tappa ett slag eller två. Ett slag. Nu kommer jag tappa ett slag eller jag kollar vilka fina ägg. Det var inte kycklingar i alla fall, kan jag säga. Äggpriset går ner. Kolla nu. Nej, det är väl fortfarande 3,5 eller vad det är. 1000. 3,5 tusen. Kolla nu då. Kolla nu. Ja, jag kollar. Nej, det är jag inte. Jag ignorerar det faktiskt. Kolla nu då. Det värsta är ju att du kommer... Kolla nu då. Jag kör safe och du kommer ändå få mindre slag än mig. Åh, jävlar! Kolla nu då. Kom igen. Kom igen. Kolla nu, jag skjuter ut. Go ahead, make my day. Är det Doom? Nej, det är Duke Nukem, man. Nej, det är Clint Eastwood, men okej. Okay. Vilket fjantigt hopp du gjorde. Ja. Tunt hopp. Figen, det där var ju bara dumt faktiskt. Det var det faktiskt. Nu fick jag nog mindre slag än dig. Nej. Jo, you kolla. Varför gjorde du safe då? Det är ju inte så jävla smart, eller? Nej, jag körde på griska. Jaha. Fan. Det var dumt. Hey, birdie. Ja, du fick också på birdie, ja. Nej, men kolla! Jag fick en kaffe! Gott om folk om! Tumme upp för starkare kaffe. Okej, okay. 77 mot 97. Du kom under hundringen i alla fall. Jag beklagar figen. Jag skulle inte vilja vara figen nu faktiskt. Men i alla fall, gott om folk om. Vill ni se mer utav golfet här på kanalen med figen? Figen, vill du vara med och spela mer eller kommer du hata dem här nu? Jag hatar det, men jag kan vara med. Okej. Okay. Vill ni se mer golfet här på kanalen?
Då får ni lämna en fet tumme upp. Glöm inte att prenumerera också så ni inte missar morgondagens avsnitt. Så ses vi där och då. Sen har vi Figgen en kanal. Länk i beskrivningen. Allra längst ner. Så långt ner ni kan.